Yes, yes, yes. Det här är David Druid och för detta Mike the Cam Guy som bara nu är Micke TV. För yes! Att du heter Micke Tavio Vera. Ja, vi är alltså här på Summerburst mitt i centrala Stockholm där bland annat David Guetta, Avicii, Adrian Lux och... Har vi några fler? Med flera ja. Som ska uppträda. Vi står här uppe vid VIP-området precis nu innan alla kommer in. Kolla VIP-området här. Det är så jävla coolt. Kom igen nu, Cam Guy. Ser du det? Woohoo! Det här alla high rollers kommer hänga och vi ska rapportera lite här live, halv live rapportering till alla som inte har fått biljetter för att det har sålt slut asmånga biljetter. Hur många biljetter som är sålt? 11 000 biljetter har alltså sålts ut här och folk har ju liksom kunnat pröjsa för typ 13 000 spänn bara för att komma hit. Det här kommer alltså vara sommarens höjdpunkt. Summerburst 2011, David Druid, Mike the Cam Guy, Micke TV. Nu kör vi! Peace!